spela. Man får ju sånt jävla ljud lite, men är det... Så, den ska snurra sådär, ja. Ja, det är svårt för vann i matchen. Christian tycker att vi kämpar på väldigt bra idag. Vänta, ta vann det från början. Bara se. Ja, varför vann ni matchen? Jag tycker att vi... ja, varför vinner vi? Det är väldigt små marginaler tycker jag. Det är en jämn match hela vägen. Mycket fight. Stort hjärta från både Sävehof och på oss. Men ja, vi får möjligheten att spela 6 mot 4 på slutet. Inte oförtjänt tycker jag, utan... välförtjänt. Så att, och där avgörs matchen. Ni får en kanonstart dessutom. 5-1 efter dryga 4 minuter. Ja, det var en rejäl urladdning och jag är imponerad av killarna att de orkar skapa den här energin och glöden som de har. För den behöver man när man spelar handboll och vill bli bäst. Vad sa du till grabbarna i halvtid? Ja, vi pratade om att vi inte skulle skjuta på första satsningen över deras 2-metersblock, utan att vi måste komma i bättre rörelser. Hota på deras två försvarare för att sen kanske då kunna få skottläge i mitten. Utan de är ganska stora och tunga där i mitten. Nu är ni i serieledning. Väldigt skönt. Och ska det vara kvar? Ja, det har varit vår målsättning hela säsongen. Och nu är det 10 poäng att spela om. Och vi har alltid egna händer och vi ska göra vårt absolut yttersta för de 10. Totalt sett en väldigt bra handbollsmatch också. Det tycker jag. Det är många fina insatser från båda lagen som sagt. Men det var ju väldigt spännande. Och bra med folk. Ja, det är så här det ska vara. Vi kommer publiken och vill leverera det här hjärtat, då blir det oftast magi. Det är bara njuta. Det gör vi. Gör du rätt. Tack.